Här har vi visayavårdssvinet som kommer ifrån Filippinerna där de lever på två små öar. Till skillnad från våra svenska vildsvin så är de här ganska mycket mindre. De lever i familjegrupper där hannen är väldigt snäll med ungarna. Visayavårdssvinen är hårt utsatta på grund av jakt och skogsskövling. Nu räknar man med att det finns ungefär ett hundratal kvar. När det börjar närma sig parningssäsong så får hannarna en rejäl tuppkam här. Den kan bli ända upp till 20 cm lång. Då ser de ut som rockstjärnor allihop här.